Danske Bank gör ett bra och stabilt resultat präglat av hög aktivitet ökade volymer och stort fokus på rådgivning. Banken har stärkt positionen på den svenska bankmarknaden. Vi tog 4,5 av all nyinlåning och 9 av all nyutlåning på en mycket aktiv bostadsmarknad. Fler än 200 företag har valt Danske Bank som husbank och 60 000 HSB-bosparare har bytt bank till oss under perioden. De volatila börs-, ränte och valutamarknaderna har präglat resultatet positivt. Sammantaget blev resultatet före skatt 1 587 miljoner med betydligt lägre kreditreserveringar under periodens senare del.